Shalom och välkomna till programmet Nyheter från Israel. Det har blivit dags att spela in ett nytt program med nyheter. Vad som händer i den judiska världen och vad som händer i Israel och ibland dess grannländer. Jag heter Dan Johansson som läser in nyheterna. Och jag börjar med lite ekonomiska nyheter. Prognosen för bruttonationalprodukttillväxten i Israel höjs till 5,2%. Det är Israels centralbank som har höjt prognosen för 2011. Det här är dessutom lägre än vad OECD anser, som räknar med att ekonomin i dess medlemsland Israel växer med 5,4% under det innevarande året. För 2012 så räknar centralbanken med en tillväxt på 4,2%. Så det betyder att Israel, det går väldigt bra i Israel. Arbetslösheten sjunker, den är nere på 6% nu för första kvartalet i år. Och det här motsvarar 192 000 personer, upplyser den israeliska statistiska centralbyrån. Också på den sidan är man alltså lågt idag. Insatser pågår också för att främja de arabisk-israeliska och de judisk-ortodoxa israeliska befolkningsgruppernas integration på arbetsmarknaden. Något som av ekonomer anses vara avgörande för att den israeliska ekonomin ska vara långsiktigt hållbar. Ja, man är mån alltså om att de araber som bor inom Israel, att de har jobb och har en bra tillvaro. Och även de ortodoxa judarna som ju av olika orsaker har stått lite vid sidan om samhället. De har ju haft svårt att acceptera den israeliska staten och samhället. Man säger att det är Messias som ska återupprätta landet och inte några politiska strategier eller så. Och det har också gjort, de har inte gjort militärtjänst till exempel. Men allt det här har ju gjort då att man nu säger att vi måste göra någonting åt det här. Och det är man alltså i full gång med. En annan sån grupp i Israel är ju beduinerna. De får nu stora anslag för sin utveckling. För att utveckla och stärka beduinsamhällena i norra Israel så har regeringen anslagit ungefär 700 miljoner kronor för året 2011 till 2015. Den här planen den utarbetas tillsammans med ordförandena i de lokala beduinområdena. Olika ministerier går in också och hjälper till, och det gäller arbetstillfällen då för kvinnor, för bostäder, soldater, upprustning av nedgångna områden och så vidare. Och tidigare har ju 680 miljoner shekel, alltså ungefär 800 miljoner kronor, antagits för utvecklingen utav de drusiska och cherkessiska samhällena i Israel. Så att Israel tar väl om hand, eller försöker i varje fall ta väl om hand de här grupperna som står lite vid sidan om. Vi brukar alltid på vår resa i Mose fotspår varje höst med Shalom Tour, så brukar vi stanna till efter vägen och besöka just ett beduinläger. Och det är ju fascinerande att se deras sätt att leva och hur snabbt de med bara någon minuts förvarsel kan bjuda 50 turister på te och bakat bröd, visa sina smycken, och de har sina Toyota lastbilar och allting där. Och på något vis så klarar de sig också, men jag är inte insatt i allting så där. Men det är väldigt fascinerande att besöka beduinerna på vår resa genom Sina i öknen. Sen har det svenska företaget Hennes & Mauritz har öppnat sin sjunde butik nu i Israel. Det är ett nytt shoppingcenter på 50 000 kvadratmeter som ska stå färdigt i Beersheva. Och där kommer Hennes & Mauritz att öppna sin, som sagt, sjunde butik. De finns redan i Tel Aviv, i Jerusalem, i Haifa, Kfar Saba, Petah Tikva och Netanya. Och Beersheva, det är det som är provinshuvudstaden i Negev-området.
Turkiet. Vi läser ofta om att det är lite skärmytslingar mellan Turkiet och Israel, och vi känner till Ship to Gaza och allt det här. Men trots den ansträngda politiska situationen mellan Israel och Turkiet så växte Turkiet till att bli Israels tredje största exportmarknad under det första kvartalet 2011. Exporten uppgick till $500 miljoner, alltså ungefär 3 miljarder kronor under det första kvartalet, och det är en ökning med hela 73% mot samma kvartal förra året. USA är fortfarande Israels största exportmarknad. Israel sålde varor och tjänster till USA för 18 miljarder under det första kvartalet. Kina till exempel är nu Israels femte största exportmarknad och den största marknaden för Israel i Asien. Även Indien är en stor och viktig marknad. Och Israels största, 10 största exportmarknader, och det gäller då även inklusive diamanter, det är USA, Holland, Turkiet, Tyskland, Kina, Italien, England, Indien, Frankrike och Kanada. Så att vi pratar ofta om bojkott här i Sverige, men Israels export till land efter land bara ökar och ökar. Så byggs det en ny skyskrapa. Jag vet inte hur många det står där när vi åker igenom på våra resor. Men det är Azrieli-gruppen som bygger en ny skyskrapa. Och den ska bli på 125 000 kvadratmeter. Den blir 42 våningar hög och man räknar med att den kommer att kosta ungefär 1,8 miljarder kronor. Och bygget räknas pågå i ungefär 5 år. Så att vi kan inte se den nu på vår resa om några månader här, men vart efter resorna fortsätter så kommer vi kunna följa det här jättebygget på våra resor. Sen finns det en annan bransch som är rätt så okänd kanske, och det är det man kallar för fruktarom, alltså smakämnen. Och det finns ett israeliskt företag som heter Fruktarom som har växt i det tysta. Det är köpt det italienska dotterföretaget, det är i sin tur till danska Christian Hansen. Man har köpt det för att få fram mer arom och smakämnen, dofter och hälsoprodukter. Och där ingår också en fabrik i Parma. Tidigare har man köpt kryddtillverkningen hos det norska företaget Riber och Söner samt den brittiska smaktillverkaren EAFI och ett antal tyska företag i både krydd- och smakbranschen. Fruktarom, som är en doldis bland Israels industriföretag, de räknas faktiskt bland de 10 största i världen i sin bransch. Redan 1933, alltså långt innan statens bildande, så utvann man smak och doftämnen ur landets inhemska frukter och växter. Man har ett 20 000 olika produkter. Man har 10 000 kunder i 120 länder. Man har 27 forsknings- och utvecklingslaboratorier. Man har 45 egna försäljningskontor och 20 tillverkningsenheter i Europa, Nordamerika, Israel och Asien. Företaget har idag ungefär 1500 anställda och noteras både på Tel Aviv-börsen och på London-börsen. Jag har sista tiden pratat en del om den kommande omröstningen i Förenta Nationerna. Jag har sagt datumet skulle vara den 25 september. Det gäller alltså upprättandet av en palestinsk stat. Men nu har palestinierna på egen begäran flyttat det här datumet. Tidigare lagt det till och med. Det är den palestinska myndighetens som har kontaktat generalsekreteraren alltså Ban Ki-moon i Förenta Nationerna, och de vill att omröstningen ska ske den 20 september. Så
Så det är ju alltså bara lite över 25 dagar ungefär kvar till det här. Och de insisterar alltså palestinierna på att det ska bli en omröstning där hela världen då deltar och ger sanktioner till det här. Alla andra försök att få det här att bli uppskjutet på diplomatisk väg, det har misslyckats, så att det går fram emot det här beskedet då i Förenta Nationerna. Och min fråga är ju och har varit från början, hur kommer Gud att ställa sig till det här? Därför att det man ska göra är ju alltså att man ska rösta om att ge bort en del av löfteslandet till palestinierna eller palestina-araberna. Och det är en väldigt viktig fråga hur det här ska kunna gå till och sanktioneras framförallt av Gud. Fatahs chef för utrikesrelationer, han heter Nabil Shaat, han sa häromdagen att historien med två stater med två folk, som då skulle betyda att det blir ett judiskt folk på andra sidan, som han kallade det, och att det skulle bli ett palestinskt folk på den här sidan, och så säger han, det kommer vi aldrig att acceptera. Och det visar att det är ju statsbildningen den tänkta, det är bara ett steg på vägen inför ett helt att ta över hela Israel. Det här bygger ju alltså till stora delar på den tvåstatslösning som president Obama i USA har kört efter hela tiden. Och det kommer alltså, om det här går igenom, så blir det bara en kort paus där hela världen kommer att ställa allt av medel som behövs för att hjälpa det palestinska folket. Och när de är tillräckligt starka så kommer man att jobba vidare med kampen på att utplåna Israel. Och vi kommer heller aldrig, säger Shaat, att gå ifrån kravet på att alla palestinska flyktingar ska återvända till sitt hemland. Det här rätten att återvända, säger han, det gäller inte bara de 700 000 som flydde på sin tid 1948. Eller flydde, de uppmanades ju till största delen av arabländerna att fly så att deras trupper fick utrymme att manövrera. De 700 000 är idag över 4 miljoner, och det betyder att skulle de då få den rätten att återvända, så skulle Israel bli minoritet. Det judiska folket skulle bli minoritet i sitt eget hemland. Så vi förstår att den här frågan är oerhört allvarlig och viktig att söka en lösning på. Och det gäller ju som det hela tiden har gjort. Det är ju alltså att utplåna Israel. Och Sabi Erekat har ju också sagt det på Västbanken nu, om det här går igenom. Det kommer inte att finnas plats för en enda jude på Västbanken, utan där ska det bara bo araber eller palestinier. Så det betyder ju då att 300-400 000 judar omgående måste lämna hela detta område. Ariel och de stora städerna, Male, Adumim, de här platserna vi åker till på Västbanken, de blir då arabiska samhällen istället. Och i Israel så arbetar man alltså, man har samtal i tv och så vidare om hur kommer det här att gå. Man förbereder sig, man lägger upp lager för gasmasker och så vidare, ammunition. Man har kallat in extra soldater. En som jag läste om här var i Amerika, fick order om att omgående resa hem och inställa sig vid sin militärenhet. Så att det sker en uppladdning, och vårt arbete är ju då att be för att det här verkligen kommer att bli en gudomlig lösning utav allt det här. Ja, det var Dan Johansson med nyheter för den här veckan. Jag önskar dig shalom och lehitra åt.